Hallå, här är Asbjörn Bäcke, jag är 6,5 år. Civil status, jag är jomfru. Och fy fan det. Jag har nötallergi. Och jag är väldigt glad att ha med ett glas rödvin. Så det är ett par gånger om dagen. Fy fan det. Till dig. Hallå. Toppa eller rin. Då. Skicklig. Åh fy fan dig. Så dig. Ja, helt utrolig. Bare fyrløs, og så får du plutselig en boy i om. Han begynte å bakke lyst til katter. Fy faen det. Så det.